sista programpunkten för idag. Och då ska vi få höra en hemlighet i våran ärkebiskop Martin Moreus som ska presentera fasteboken för 2024, Livets vatten, och vem som ska författa den. Varsågod. Tack så mycket. Jag måste ju säga att det här känns lite högtidligt. Det är nästan som när dörren till Börshuset öppnas och en ny Nobelpristagare i litteratur ska tillkännages. Och nu är det då istället ärkebiskopens fastebok som firar sin 12:e bok. Och den här traditionen med ärkebiskopens fastebok, den instiftades av min företrädares företrädare, Anders Wejeryd, och har fortsatt sedan av min företrädare Antje Jackelén. Det här är en bokserie som jag är oerhört glad och stolt över. Traditionen att ge utrymme för eftertanke och fördjupning i fastetiden, den är urgammal. Och samtidigt tänker jag extra viktig i vår tid, som ju tycks kännetecknas av ständig acceleration, för att tala med en av vår tids innetänkare, sociologen Hartmut Rosa. Men nu är det dags. Författaren för nästa års fastebok är författaren, poeten och kulturjournalisten Maria Küchen. Välkommen upp på scenen. Och här har vi då boken Livets vatten. Ja. Ett ögonblick. Ja, Maria, jag har läst väldigt mycket av dig. Mm. Och jag måste säga att du är en av de mest associationsrika författare som jag överhuvudtaget vet. Lekfullt utforskande. Ofta skrattar man och så får man aha-upplevelser. Associationsrikedom. Du skojar. Och samtidigt så lockar du läsaren ut på hal is. Och plötsligt så är det blodigt allvar. Och man undrar, hur fick hon mig hit? Egentligen skulle jag vilja presentera dig längre, men jag vill ju tala om boken Livets vatten med undertiteln En dagbok från de yttersta öarna. Så berätta, vad är det för bok du har skrivit, Maria? Ja, var ska jag börja? Jag kan börja från allra första början, det vill säga att tidigare så har jag skrivit 3 stycken böcker på respektive teman luft, eld, det vill säga rymdraketer som brinner i ändan, och jord. Och då ligger ju vatten nära till hans, det fjärde elementet. Så jag hade planen innan den här boken började konciperas att jag skulle åka till Yttre Hebriderna, som är en ögrupp utanför Skottlands västkust. Och där skulle jag skriva på temat vatten. Fast det var ganska oklart för mig själv vad jag skulle skriva tills då plötsligt ärkebiskopen och hans vänner hör av sig och frågar, vill du skriva fasteboken för år 2024? Och jag känner ju genast då att ja, det vill jag. Och jag kände ganska snabbt att den ska naturligtvis ha temat vatten, närmare bestämt livets vatten. Och så blev det. Och jag skrev den på Yttre Hebriderna i våras i fastan. Så det är en inre och yttre reseskildring, kan man nog säga. Du skrev på Yttre Hebriderna. På vilket sätt ska jag som läsare känna liksom saltsmaken, kryddan från Yttre Hebriderna? Den ska ju kännas förhoppningsvis genom att det här är ganska konkreta, påtagliga och öppna, får man väl säga, anteckningar från mina dagar där. Och från förberedelserna inför att åka dit och från vad man har med sig hem. Från en så pass utsatt
och helig faktiskt plats. Yttre Hebriderna ligger ganska nära Iona, som de flesta av er känner till. Iona ligger i sin tur ganska nära Irland. Så från Irland norrut till Iona och sen ytterligare norrut till bland annat Yttre Hebriderna strömmade den keltiska kristendomen väldigt tidigt i kristendomens historia. Och det här känns på de här öarna. Många har frågat varför åkte du inte till Iona? Och då kände jag, ja men jag kände det är så många andra som gör det och så har jag det kvar. Så jag åkte till öarna lite längre bort och lite längre ut. Du, den här konkretionen, om vi stannar ett ögonblick där, boken är befolkad av djur. Där förekommer hamster, klöverhumlor, får, fåglar, lärkor, cikador, hundar, pilgrimsmusslor, kor, nämligen höglandsboskap, fisk, höns, älg, oxe, hare, tupp, hjort, hundar, hajar, kaniner i tiotusentals. Alltså, är detta Maria eller är det Yttre Hebriderna? Eller vad är det? Det är ju Yttre Hebriderna. För det är ju en plats där djur och människor lever väldigt nära varandra. Och djurlivet är just väldigt levande. Och det märks så fort man går utanför dörren att här lever man med djur. Med sina medvarelser i skapelsen om man så vill. Då. Och sen är det väl klart att jag som gärna tittar på saker omkring mig såg ju det här. Och började lägga märke till alla de här djuren och fick också till sist en... En tacka var det ju med mig på vägen som kanske också var någon annan där på en slags billig sätt väg till Emmaus efter uppståndelse. När man skriver så ser man ju liksom på olika sätt läsar eller situationer samtidigt som man vet att när man väl har liksom öppnat den lilla dörren och släppt ut boken så flyger den liksom på egna villkor. Men om du ändå fick ha en tanke om hur tänker du att den här boken ska läsas? Jag tänker mig att den ska läsas som när man färdas genom en plats tillsammans med en vän eller bekant. Och det är du som är vännen? Jag hoppas det. Ja. Jag vill inte vara någon som undervisar och talar om och lägger till rätta och så här ligger det till. Allt det där, utan jag ställer ju mycket frågor, inte minst till mig själv. Och kände ibland väldigt starkt medan jag skrev att tänk om jag hade läsaren här så att vi kunde prata. Så att det är väl ett sånt inre samtal som i bästa fall väcks i den som läser boken då med texterna och kanske i förlängningen med den som skrev. En liten sak som jag blir lite fascinerad av det att boken handlar ju om fastan, men den börjar i festen. Mm. Väldigt tidigt så har du ett resonemang om festen. De orden låter ju nästan likadant, fest och fasta. Berätta, varför blir det så? Det känns som att det inte är någon slump att fasta och fest hänger ihop, precis som sorg och glädje och liv och död och så vidare. Alltså de här synbara motsatserna är ju delar av våra liv. Och om fastan börjar i fest, vilket den ju gör, med fettisdagsbullar och karnevaler och allt möjligt, då får vi ju någonting med oss in i den faktiskt hårda tiden som ska komma fram till dess att Jesus uppstår. Vi får någonting med oss i vårt inre bagage som gör att vi kanske att vägen blir lättare att gå. För utan fest så blir ju livet inte fullständigt. Och inte heller blir livet fullständigt utan fasta. Är vi i kyrkan för dåliga på festa? Nej, det tror jag inte. Men jag tror inte det. Alltså, jag tycker att kyrkan är ganska bra. Den kyrka jag har mött på bejaka både glädje och sorg. Och både det tunga och det lätta i våra liv. Så att jag kan bara säga mig fortsätt så. Ja, men det är bra. Ja. Festa på alltså. Ja. Festa på och fasta på. Ja. Om man får ställa den där idrottsfrågan då, hur kändes det att skriva en fastebok? Det är ju liksom en väldigt smal genre. Det är ju en smal genre och samtidigt så är det en... Alltså jag är ju så nästan förälskad i kyrkans former. Om det är kyrkoåret med sina söndagar,
om det är gudstjänsten med sin form och inte minst alltså fastans form. Alltså från ljus genom ett allt mörkare landskap till ljus igen. Så jag hade ju en form, vilket alltid är en glädje för den som skriver, i alla fall för mig. För då vet man hur man ska bete sig lite mer. Och sen att få skriva sig igenom saker, skeenden inuti och runt omkring. Men jag gör ju alltid så, antingen jag vill eller inte. Så att skriva sig igenom fastan blev ju ett sätt att gå igenom fastan också för mig. Och sen var det väldigt lustfyllt att skriva på en sån plats. Med det landskapet och alla de människorna och det vädret som var väldigt bra för skrivandet vissa dagar när det blåste storm och man inte kunde gå ut, för då blåste man tillbaka in i huset. Så det är hårt väder på yttre bryderna. Ja, vad härligt. Och det gjorde mig väldigt glad när jag läste den. Att jag tycker väldigt mycket om din stil, just det här associationsrika som jag talade om i början. Och du har verkligen inte gjort avkall på det, utan det är en väldigt marig bok ja. På det sättet. Men ja. Det finns en sak som lite avviker mot det andra du brukar skriva, och det är din... liksom lustfyllda användning av de religiösa orden. Mm. Och det blev jag väldigt glad över. Kan du berätta lite hur du tänkt? För jag kan ibland tycka, jag var lite självkritisk mot kyrkan där, och jag tycker att vi är lite rädda för våra liksom mäktiga ord. Ja, och jag kan ju förstå att man blir det när man har använt dem så mycket som kyrkan har gjort under så lång tid och på så många platser. Det handlar ju om några tusen år nu och en väldigt stor stor kommunitet i världens rum, så att säga. Medan jag då, som kom utifrån in i det här för 20 år sedan ungefär utan att ha någon kristen tro, upptäckte ju ett språk, dels mitt eget språk, saker som jag kunde säga, men också kyrkans språk som ju har en enorm kraft. Och då är ju poetens uppdrag att återladda språk, att visa vad språk kan vara och att ta sig an ord och uttryck och göra dem rättvisa. Så det är ju ett arbete som jag hoppas att jag har gjort och som jag också har gjort med stor glädje. Tror du boken kommer att hitta utanför de traditionella kyrkkretsarna? Det vet man aldrig. Det är som när man vet aldrig vad som blir en hit heller. Det är, skivbranschen har ju känt till det länge. Det kan vara så att den gör det, och det kan i så fall bero både på slump och på människors längtan mer i allmänhet efter att just ha en färdkamrat med sig i det andliga landskapet. Det vore ju roligt om det blev så, men det går inte att säga i förväg. Och den är verkligen värd, det måste jag säga. Ja, om vi då ska fortsätta i de här kyrkliga orden, vad märker du? Och nu frågar jag efter din upplevelse så att säga, och inte vad du har skrivit in. Vad märker du att den heliga ande verkar i boken någonstans? Ja, det är nog jag skulle säga alla de här djuren. Apropå djuren som hela tiden visar väg, som får mig att göra saker, som pockar på min uppmärksamhet och som bokstavligen när det gäller fåglarna får blicken och riktar sig mot himlen. Och att man stannar, man tänker efter och starkt känner sin plats i en levande helhet. Så det är nog det, och att levande helhet blir väldigt tydlig på öar som är så utsatta, som är så pass glest befolkade, där landskapet är så starkt. Och människan får kämpa ganska hårt för att klara sitt liv i ett så starkt landskap. Så där någonstans, helig ande, ja, nej men öppnar ögon för de här sakerna som jag sa. Och det kan jag nog säga att jag verkligen kände i vissa stunder, synnerhet när det stormade så att man inte kunde gå ut. Och sen nästa dag så är det helt stilla, helt lugnt, klarblå himmel, och jag inser att jag vet inte vad som kommer att hända imorgon med vädret här eller med någonting överhuvudtaget i tillvaron ju. Trivs andligheten bättre i lägen av så att säga, oförutsägbarhet eller till och med osäkerhet? Jag tror att det vi kan kalla det andliga eller den heliga anden eller transcendens eller mystika erfarenheter, vad vi nu kallar det. Jag tror att det kan öppnas dörrar och sprickor för det ljuset i oväntade situationer.
platser man inte hade väntat sig skulle bli som de blev, händelser, möten mellan människor. Ja, jag tror att det oväntade är viktigt, att man inte förbestämmer sig för att imorgon ska jag uppleva heliga ande, för då ska jag åka till den och den heliga platsen. Då kan man bli besviken, för att helig ande och Guds verkan är större än så. Ju. När vi talar om Guds verkan, just det här att Guds verkan går utöver våra mänskliga förväntningar och de så att säga gränser som vi sätter, så att säga. Så det finns en sak som jag har noterat i boken, och det är att andra religioner blir väldigt synliga. Mm. Det är inte så att du skriver sida upp och ner om det, men det märks att det finns som ett språk. Vi har vid andra tillfällen här använt ett uttryck som kommer från Christer Stendahl, som har myntat det, helig avund. Mm. Alltså att se någonting som liksom kittlar en hos den andra. Ja, men det är ju så att man ofta ser det som är på lite håll. Kan man dels se klarare vad som är bra där, och sen så slipper man ju se de dåliga bitarna, för de är på lite håll. Men samtidigt också andra religioner, andra konfessioner än min svenskkyrkliga, de har ju också, alltså apropå möten, så kan ju det öppna dörrar och möta det andra utan att man därmed behöver anamma det med hull och hår, men man kan föra samtal. Man blir ju inte en annan människa för att man för ett samtal med den människan, men man kan vara nyfiken och man kan upptäcka saker genom att vilja tala. Och Yttre Hebriderna där jag befann mig, de är ju längst norrut, är de presbyterianska, väldigt kalvinistiska, det är liksom protestantismens hård, den hårdaste protestantismen i Europa, brukar man säga, inga bussar på söndagarna på Yttre Hebriderna. Och längre söderut där jag var, för jag var längre söderut, där är folk lite sura på det de kallar talibanerna uppe i huvudstaden, som inte låter oss ha buss. För längre söderut är man katoliker, och jag var omgiven av katoliker. Jag gick i katolsk mässa på söndagarna, och det var fullsmockat med folk i alla åldrar, och det var intressanta samtal med prästen, och jag blev inte katolik för att jag hade de samtalen. Men det öppnade ögon för platsen. För att det här var den andlighet som hade sin starkaste, tydligaste form på den platsen där jag var. Så var det ju. Nu talar du om goda och fina relationer, men jag måste ändå få fråga om det här med parasociala relationer som fick mig att rysa. Ja. Berätta om det. Ja, vad ska vi säga då? Parasociala relationer, det är ju när man har en relation till exempel med en influencer på Instagram, till exempel med en idol, någon artist eller så, som man mer eller mindre dyrkar. Det är en relation som är envägsrelation. Man är väldigt starkt engagerad i någon som inte vet att man finns och som absolut inte skulle bry sig om en särskilt mycket om den personen gjorde det. Och vår tid präglas i oerhörd utsträckning av parasociala relationer. Apropå sociala medier, vi tycker nästan, eller en del av oss tycker att, men vi känner väl nästan de där Instagram-kändisarna som vi följer. De är väl nästan vänner, och de lämnar ju ut så mycket av sina liv så att man glömmer att nej, det är inte en relation. Utan det är att man på avstånd betraktar något som inte betraktar en tillbaka. Och där tänker jag att din bok är ett bra motgift mot det. Inte minst genom hundarna och katterna och pilgrimsmusslorna och allt vad det var. Det är liksom, det är äkta. Det smakar sant, det smakar gott rakt igenom boken. Man hoppas det. Ja. Du, Maria, vår tid är nästan slut. Vi går på sista minuten. Men nu tänker jag, om du utifrån din Yttre Hebriderna erfarenhet skulle vilja säga några välsignande ord till dina åhörare, så får det bli sista ordet från dig. Ja, du som behöver frid, kan jag säga på djupaste allvar, faktiskt gå till vattnet, var det än finns i ditt liv i närheten, för det är vattnet som bär liv. Utan vatten skulle vi inte finnas, och utan dopet skulle ju inte tron finnas. Så gå till vattnet. Det finns vila vid vattnet.
Och mer om detta får man veta genom att läsa boken som tror jag ska gå att beställa någonstans här. Nu ska vi se. Man kan skriva på en lista där, stämmer det? Man går dit ner och säger jag vill beställa boken. Så. Mm. Maria, stort och varmt tack för den här stunden. Ja, tusen tack.